Vi kör på en liten månadsfavoriter, tänkte jag. Det kanske inte blir varje månad, men när jag känner att jag har några favoriter att prata om. Och då är det både smink och hudvård. Och kroppsvård. Och hårvård. Så lite skönhetsfavoriter. Kan jag börja med den här från en cleansing balm från Beauty Bay. Jag har använt den några gånger nu och jag tycker väldigt bra om den här. Alltså man behöver så lite av den här till hela ansiktet. Lite spatel och jag ska visa här. Så här mycket har jag tagit. Det är liksom inte mycket och jag har använt den i några gånger. Det enda är att jag gillar inte doften så jättemycket, men det är väl för att det inte, alltså det luktar inte äckligt. Det är mer så här hälsokostdoft kan man säga. Man tar lite och det blir som en smälte till en olja och tar verkligen bort allting. Blir ingen beläggning och man känner sig mjuk i ansiktet efteråt. Så den tyckte jag verkligen om. Och jag köpte ju en sån här bundle, eller ja, två pack då. För inte så mycket. Och det är ju ingen tull. Från Beauty Bay. Jag var ju så glad när jag hörde det. Jag verkligen rekommenderar. Och tycker jättebra. Sen tog jag med mig den här. Det är Sol de Janeiro's pistache salt karamell. Body mist. Eller parfym mist. Och alltså jag älskar ju den här doften. Jag har en till också, men den har jag inte bestämt mig riktigt om jag tycker om eller inte. Den här älskar jag. Och gud, jag vill köpa alla grejer i just den här doften. Och den luktar länge och är helt underbar. Den är, luktar så jävla gott. Jag älskar ju söta dofter. Om ni inte har testat den här, testa. Fast det beror på vad man tycker om för doft. Men jag älskar den. Jag körde i mitt badrum-serien som jag håller på med för ett tag sedan. Och då hade jag ju med Essence läppskrubb. Men jag bytte faktiskt ut den nu. Så jag tog den nya. Och den var sjukt mycket bättre. Alltså det... Man behöver... Jag använde den några gånger. Lukta citrus. Gott. Inte rengöringsmedels citrus utan lite mer... Och det sötare håller. Man behövde jättelite. Och det är jättefina sockerkorn i som skrubbar. Och ja, lätt att ta bort om det blir något kvar. Och jag tyckte jättebra om dem. Och ja, läpparna blir fantastiskt mjuka. Och den här kostar, jag tror den kostar 39 kronor. Den här då, lilla skrubben. Men jag länkar ju såklart alla produkter i beskrivningen. Ifall ni vill kika in dem. Vad heter det? Jag fick ju hemskickat från Minoli. Ett PR. Så det är PR-produkter. Och jag har även testat dem här på kanalen. Det är liksom vad de här gör är så jävla bra. Jag älskar vad produkterna gör med basen. Skitbra. Det enda är väl att jag tycker primern luktar lite mysko. Men alltså den är skitbra. Gör sitt jobb och har jättebra förutom ofterna. Men och foundationen kändes ju lite gul i början. Men det lägger sig. Och det är också liksom, det är just det här, alla de här tre tillsammans gör ett fantastiskt jobb tycker jag. Och alltså första dagen jag provar dem, jag sminkar mig på morgon typ klockan 9. Ja, klockan 1-2 gick jag och la mig en sväng och vila med dottern. När jag vaknar så var basen likadan fast man har gnuggat gudden liksom. Så ja, och det här pudret, man behöver jättelite av det. Och det är ju sån här, ja, skruv
funktion, så jag liksom wait, och det räckte sjukt länge. Och jag brukar ju ha i hela ansiktet för jag vill ju vara matt. Fast nu var jag lite glowy. Fast jag eller ja, det kanske inte är. Nej men jättebra. Jag tycker de verkligen gör sitt jobb och perfekt för ja, de som inte vill vara glansiga i ansiktet och sådär. Och jag har ju varit så här jättetorr i ansiktet på olika partier och med vissa foundation så har det sett fruktansvärt ut. Liksom så här, ja men fnösigt och så. Det har jag inte upplevt med de här produkterna, så det tycker jag är skitbra. Så kolla verkligen in med Noli om du har kombinationshy eller olje eller ja, även torr. Det beror ju på om man vill vara matt eller inte. Så jätteglad att jag fick det här PR-paketet. Tackar min Noli. Jag provar ju lite ja, från Essence kollektion. Och jag måste ju säga, fast den här jag provar ju den i för ett tag sedan. Det är deras drakkollektion. En guldig eyeliner. Jättepigmenterad. Det enda problemet är ju efter ja, mina hudproblem och sånt där så har ju jag varit väldigt känslig runt ögonen. Sånt där. Så den här brände liksom lite. Men jag var inte röd när jag tog bort det sen. Så det kan ju bara vara tillfälligt att jag är lite extra känslig. Så jag ska ja, prova den längre fram igen. Men alltså jag tyckte den var så jäkla fin, alltså pigmenterad, lätt att ta på, allting. Så det var, jag hoppas att den inte bränner nästa gång. Men jag ska prova längre fram. Jag tänker när huden och så har återställt sig lite mer. Men ja, om den är bra då jäklar. Och lite paletter. Och ja, ni kan ju gissa vilka favoriterna är som jag har testat nyss. Det är ju de här. Oj, så. De från Beauty Bay. Alltså det. Vilka jäkla skuggor alltså. Så, och den andra paletten är ju matta. Alltså, wow. Jag har inte provat så jättemycket olika märken i alla fall. Så, men alltså, wow. De här. Älskar dem. Och de, båda de här var 300-400 tillsammans då. Sjuka pigment, lätt att blända och wow. Jag har en till palett, deras Alla hjärtans dag-kollektion och det kommer snart på kanalen. Och jag, när jag har möjlighet ekonomiskt så kommer jag att beställa fler paletter. Det får jag säga, de har ju massor och jag vill ha allihopa. Gud vad de var bra. Tyckte de var skitbra. Och sen har jag två till paletter. Och det är ju den här som jag provar från Essence. Den. Oj, så. Alltså den här kostade, vad var det? 90 kronor tror jag. Bra pigment och jag tror man kan göra jättemycket fint med det här. Och alltså med tanke på priset så är den ju skitbra tycker jag. Kul, jag har ju provat några paletter från Essence. Det är en palett, pastellpaletten, som jag inte tyckte om som jättemycket för den var inte pigmenterad och svår att jobba med. Men det var inte den här. Den har jag provat från Makeup Mecca också. Den här, den har jag också sett på kanalen och så ser den ut. Så det är också så här, tyckte jättebra om. Det är ju första paletten jag provar från Makeup Mecca. Så jag har ju inte så mycket att jämföra med. Men det ska jag också göra när jag har möjlighet. Köpa in lite mer från Makeup Mecca. Ögonskuggspaletter. Den här fanns ju inte att köpa längre, såg jag när jag skulle länka i videon. Men ja, jag tyckte också att de här var pigmenterade, lättbländade. Och det här är ju typiskt mina färger. Och ja, gillar. Det blir ju mest budgetprodukter för mig.
jag har tyvärr inte ekonomin att köpa en produkt för 6, 7, 8, ja, alltså uppåt. Det får bli budgetmärken. Eller det blir lite budgetmärken, men det finns ju faktiskt mycket budget som kan vara bra också. Så det är det jag letar efter. Så det var i alla fall lite månadsfavoriter. Så får vi se om det blir nästa månad. Det beror ju på hur mycket jag hinner testa och sådär. Jag har ju ett litet lager och jag köper ju in det jag kan och har möjlighet till. Jag hoppas ni tyckte om videon och som sagt, kommer med förslag om ni vill se någonting så kikar jag in det och gör vad jag kan. Så får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa video och glöm inte att prenumerera innan du går. Hejdå!